Jaha, och här befinner sig Alex och jag i en grusgrop utanför Malmköping. I den här grusgropen finns en av Sveriges ovanligaste svampar som hittills i Sverige bara är känd just härifrån. Vi skrev en artikel om den här i Svensk mykologisk tidskrift för ett litet tag sedan. Det här är Bolbitius callistus, den som vi har döpt till papegojskivling på svenska. En väldigt trevlig svamp som har en fantastisk färg. Den varierar från blått i fotbas över gröna olivtoner, rött terrakotta. Här borta så har Alex ett exemplar som är rött. Intill här ser man exemplar som börjar bli olivfärgade, skiftar i grönt. Och sådana som är riktigt, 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 riktigt gröna. Det här är en trevlig svamp.